Hej, välkomna till del 3 på julkalendern! Här är jag nere i min gruva lite nu. För jag letar lite malm, eller jag letar efter järn och lite så. Här har vi lite kol. Och här, nej, jag tappade min kol. Borde inte vattnet rinna ner snart? Där är min kol. Här hittar vi mer järn. Eller kol. Jag behöver kol för jag har inga facklor. Nästan. Mina facklor är slut. Så nu hugger vi lite här. Lite kol. Så, då tror jag vi har tagit all kol. Fortsätter vi upp här. Här tog det stopp. Åh nej. Jag tar det här för att inte slösa på mitt trä. Här ska vi se om man kan. Så, då tar vi lite pennar. Så, nu är en stack. Ska jag bara se om, så att jag inte har missat något? Nej. Jag tycker jag hör lite lava. För jag var redo med hink. Så att jag kan göra till det till obsidian. Och lava är lika med diamanter. Oh, grotta. Den tar jag efter att jag tagit lite kol. Det är bättre att ha för mycket kol än för lite kol. Faktiskt. Mycket kol och lite skräp. Det blir alltid bra.
La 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 la. Oj. För att titta lite ner här. Det är en liten änderman. Inte sur änderman. Zombie. Jag vet att man inte... Oj, hej. Tar den. Sätter den där. Pinne. Så. Då har vi två. Jag behöver min yxa. Så nu kan jag springa här. Jo, är du lite sur? Okej. Dog du eller teleporterade du? Oh, järn. Var det där? Nu har vi lite järn. Järn. Fin där uppe järn. Mer järn. Oh, ännu mer järn. I förra julkalendern så hittade ju inte vi någon... Vad heter det? Så hittade ju inte vi några bybor. Men jag tror att jag vet vart det finns bybor. För jag tror jag grävde ner någon. Jag ska bara ta det här järn, eller lite järn först. Sen kan vi gå ner. Eller gå upp menar jag. Och kolla om vi kan hitta järnet. Okej, då ska jag gå ner här. Jag ska bara utforska hela grottan först.
Där var det mer järn. Jag vet att man inte ska hugga grus med dem. Nej, den täppte för. Jag har så lite på min spade. Jag vill spara på den. Och där gick den så. Nej, det var inget där. Då går vi upp, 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 upp. Bort med den. Så vi har en fri hand. Jag tar ner det där. Här måste jag fixa en ordentlig trappa. Där. Jag kör raka vägen upp här. Eller en hiss kanske. Vänta, jag ska bara se om jag kan gå ner längst. Nej, jag går inte längst ner i min. Plocka, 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 plocka. Mycket mat har jag i den. Vi komposterar det här. Mycket kol har du. Du får lite till. Min kol. Nej, nu hoppar jag ner här. Där. Den flyttar vi dit. Hacka. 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 Hack. Svärd. Vattenhinken sätter vi där. Pilbågen. Den får väl ligga där. Upp med den där. Där. Vänta. Eller, nej. Jo, här. Tandläkare för det här.